One, two. Det finns skivor och t-shirts att köpa om ni tycker synd om oss. Eller om ni tycker vi är äckligt bra. Och så får man köpa dem på krita. Ja, om man känner, om man inte har pengar och känner att man är lite full och dum, då kan man skriva upp sig hos Robert. Så kommer vi inkassera när ni är nyktra. Köp onyktra, betala när ni är nyktra. Kan man göra på Mediamarkt också. De här, om ni har sett de här tröjorna som det står Fredsvårdsplanet på, de kostar en bara en hundring, va? Ja, egentligen 120. Festivalpris. Idag sänker vi det till 100. Ja. Skivorna ska vi sänka, de får nästan ge bort dem. Ja. Ni får en 20. Nej, jag har sett en tröja här någonstans. Han gick hem. Ja. Han tyckte bara tröja var snygg. Erik!